Hallå mina vänner, hoppas att det är fett bra med er. Idag hänger vi här, det är Fortnite som gäller och framförallt också Fortnite Bears. Nu i, alltså lyssna, en grej som i stort sett alla vet om med Fortnite är att när man ser ett fotbollsskin, spring bara. Det är inte värt att fightas. Det är ingen idé att ta den fighten. För de som spelar med fotbollsskin i Fortnite, alltså då kör man seriöst. Alltså, då ska man bli nästa Zlatan. Liksom. Det fattar. Man går in till 1000%. Så att när jag ser ett fotbollsskin, jag brukar bara gå åt andra hållet. Jag bara, gör det grej. Jag sätter mig där busken så länge. Okay? Vi syns sen när det är två pers kvar. Det är typ så jag spelar. Så att nu under Fortnite Mares så hade de fotbollsskin i shoppen fast zombies. Så jag frågade streamen. Jag bara, hörni, borde vi köpa fotbollsskin? Alla säger ja. Det är grejen är dock att jag vet inte vad det är som händer, men varje gång jag köper en fotbollsskin i Fortnite, eller typ nu zombie fotbollsskin, alltså det blir sjukt. Alltså man blir bättre. Helt plötsligt så sätter man bästa 90s. Man kan quickscopa folk över kartan. Jag vet inte vad som händer. Testa själva, så jag lovar, det är galet. Men hörni, all support med KDL22 på senaste har varit helt galen. Jag ska dra till kontoret nu och streama, så jag kommer dra vinnaren under streamen så att det dras live. Men verkligen, alla ni som skickar in bilden, ni är grymma. Och jag har en jättelång lista med massa namn, massa människor som skriver in, som jag kommer dra. Jag dras vinnare därifrån liksom varje dag. Så att bara fortsätt skicka in bilder på Instagram, Snapchat, Twitter, whatever. Så kör vi en vinnare per dag alltså. Ska jag köpa Halloween Halloween-gubbe? Ska jag köpa en sån här, vad tycker ni? Borde jag vara svettig zombie? Är det något man vill vara? Vill man vara en svettig zombie? Kan inte börja spela Save the World igen? Alltså jag gjorde en video för en vecka sedan när jag spelade Save the World i kapitel 2. Men jag vet inte. Alltså jag spelade in den är färdig, den är klappad och klar. Men jag vet inte om jag vill släppa den. Fattar ni vad jag menar? Det är så här. I don't know. Save the World fick ingen jättestor uppdatering alls nu med kapitel 2, vilket jag tror den skulle få. Men den fick inte riktigt det, så jag känner så här, vill jag posta den? Även fast det inte var så mycket update. För jag tänkte typ så här, jag sa ju bara, jag har ingen aning vad som hänt med Save the World, men jag tänker vi spelar och får reda på det tillsammans. Och vi fick ju reda på att det inte var någonting nytt, typ, basically. Så att jag känner ju så här, jag vet inte om jag vill posta den. Även fast det inte hänt så mycket, i alla fall jag, ni fattar. Släpp den. Jag vet inte vad ni tycker alltså. För grejen är såhär, jag kan ju säga på raka, det var inte den roligaste videon som jag spelat någonsin. Just för att det är så här, det var inget nytt. Jag bara, ja, är det här nytt? Nej, det var inte. Ja, är det här? Nej. Och det är det som är grejen, att de har ju bajsat på Save the World-spelarna. För alltså folk spelar ju, Save the World är ju originella Fortnite. Battle Royale kom ju senare. Men de har ju totalt struntat i de som spelar Save the World. Alltså det är deras OG-fans liksom. Det är de som de har struntat i, och det är det som är tråkiga. Jag hör massa spooky furniture. Är det de här som låter? Men det är så tråkigt att de har totalt struntat i alla de som säger Save the World-fansen. Så att... vänta här. Regina skickade bild på... jäklar, hon ska boka bilen. Ja, Regina kanske kollar på streamen, kanske därför. Regina, jag kommer till dig strax, så vänta med att boka bilen. Men vad heter det? Men så här, det är ju liksom originella originella Fortnite, och de har bara totalt struntat i det. De släpper inga uppdateringar till det riktigt, och de så här, typ Storm King. De har ju snackat om honom jättelänge i Save the World. Han har inte kommit till Save the World, men han kom till Fortnite Battle Royale idag som ett LTM. Det är typ sådana saker de gör, det är det. Så att jag gjorde ju det bästa jag kunde av videon. Jag hade ju kul när jag spelade liksom. Men just att det inte är så mycket uppdateringar, det är som gör mig lite orolig. Det där var ju synd, alltså han hade inte mycket att säga till om där. Stackar, jag vet inte hur jag såg honom. Jag bara, där är hon. Benny bot. Eller? Jag vet inte, kan Benny Bot ha... Benny Bot brukar oftast heta typ så här. Alltså de heter så här två ord sammansatta. Alltså vad de heter typ så här. Happy Penguin. Eller typ så här Big Shark. Alltså de heter så här konstiga grejer i bottarna. Benny Bot, det där är ju inte ett Benny Bot namn alltså. Men, I don't know. Jag vet inte, vad händer? Kan ha varit en Benny Bot, det kanske inte var. Oavsett alltså, det finns bara en OG Benny Bot. Ni som vet, ni vet. Släpp den, du har gjort färdigt videon. Ja, men det vet jag, men alltså, jag vill samtidigt inte släppa en så här. Alltså det var ju inte så, det kanske var en okej video. Jag kanske kan släppa. Jag tycker ändå kul, för att de som gillar att kolla på Save the World kommer bli glada för att se. Ah! De kommer bli glada för att se dem. Hej, det var jag! Ah! Det här är Benny Bot. Kolla, Prisoner 19A, det där är ju Benny Bot-namn alltså. Såna, det är så man märker att de är Benny Bot. Vad hände där? Franklin. Det är också Benny Bot. Jättemånga Benny Bots alltså. Battle Pass level 47! Ja! Det är ju fett där nu! Åh, jag har Rocket. Tack.
Hej! Alltså jag saknat den här rocketen. Gamla Halloween-launchen. Den är nice. Jag ska bara kolla för vi har den här vi vart. Jag vill leta efter sån här Halloween haunted furniture. Jag hittar Benny Bolt. Hey, det är nice, face. Det är nice. Så bara kolla. Jag tror man hör dem här. För jag challenge att jag ska förstöra sex stycken sån här Halloween furniture. Jag vet inte om man... Jag tror man hör dem. De låter så här. Eller hur? De är flygande. Här. 3 av 5. Jag tror jag hör en till. Jag är inte säker. Här är en sån här. Kom igen. Jag kanske borde dyka mina minisköldar. Hur fick du glider? Jag fick den genom det nya spelläget. Jag spelade in en video på det så att video kommer på klockan 6 imorgon. Just det, jag får kolla på streamen. Jag hoppas du såg jag laddade upp den i driven. Alltså. Ifall du redigerar. jag vet inte, jag tror du gillar på streamen i ena hörlurarna. Alltså. Men vet du det? Men man fick den i nya spelläget. Den här Save the Storm King. När man ska fightas mot stormbossen. Men de har tagit bort det. De har disablat läget för någon bugg eller något. Så att det är lite rest in peace. Men det kommer ju komma tillbaka sen. Jag är lite av en Benny Bot själv. Inte för att skrita. Vilken jäkla broder alltså. Vilken jäkla broder. Det där. Jag gillar det. Jag ska börja köra det också. Jag slår den av det. Alltså, jag slår den av det. Ändå. Den där var nice. Alltså, det var bra. Okej, se till det för ni ser någon alltså. Jag håller ögonen öppna. Och jag har två till såna här haunted furniture också. Man hör ju dem. Alltså, de är svåra att se om de är lätta att höra. Sniper eller rocket? Vi kör rocket. Och som alltid, vi kör attack. Besegra Stormkring, exakt. Det är så man får den här rackaren. Man får glider. Och den är ju en nice glider, jag gillar. Jag trodde vi var inne i Team Rumble nu, för då hade jag bara kunnat hoppa ut och glida. Men jag hade nog bara dött i flera försök. Så att, ni får se nästa gång vi lobbar in i match. Kan du se Otis? Hej, what's up, dude? Jag hoppas allt är bra. Ja, ah, jag vet, Tim. Nej, det är bara knas. Det är bara strunt i det. Alltså. Jag uppskattar ändå. Tack, mannen. Minns istället att bo i, alltså. Okej, okay, alltså, grejen är nu när jag känner Rocket. Jag brukar alltid köra sniper annars. Men, jag hoppas inte kommer ångra mig att vi kör Rocket istället. Varför är den så här blå förresten? Är det mitt skin eller är det någon annan anledning? I don't know. Kan du se Emil? Hey, what's up, Emil? Jag hoppas allt är bra, mannen. Jag vill kolla, jag vet inte, alltså det finns ju zombies på ön här i mitten. Men jag vet inte vad man tjänar på att gå dit. Det är bara vanliga zombies, alltså fattar du menar. Eller kan man få något mer där? Du är king, akta jag, en Benny Bot. Legend. Snälla kör GTA, alltså, nu ska vi sabba. Jag är taggad alltså. Jag börjar bli lite sugen. Jag, som jag sa innan, vi spelar så många spel. Det är fortfarande kul med Fortnite, det är det värsta. Men vi har lirat Fortnite i typ 2 timmar. Och vi hade ändå gått fett bra för oss. Vi vann en och en halv match. en match, okej, vi vann förra matchen. Men det alltså, har ändå gått bra. Vi slaktat på bra, vi köttade i Storm King i början. Så att vi kanske kan gå över till lite GTA eller Modern Warfare snart då. Nej, kolla, scavenger medal. Har jag fått mina medaljer för idag? Ja, jag tror det va. Eller? Ja, jag tror det. Jag utsatt Timorino och Melvin. Use code Edge to a Twitcher, King here. Sjukt, alltså det är ändå obehagligt, för de har gjort någonting med dimman i nya Fortnite med det, alltså. Ändå obehagligt med... När det är så här, för nu hör jag inget. Jag ser ingen, men det sjuka är att det skulle lätt kunna sitta någon typ en buske bredvid oss. Jag lovar att det skulle lätt kunna göra det. Okej, vänta, jag är beredd. Bilen kommer det bli. Nej, den här, bilen. Kan jag rita på dig? Nej, okej. Jag fattar inte, alltså, vissa gånger. Men det är så sällan, alltså det är så random. Jag håller på att leta efter haunted furniture förresten. Det går inte jättebra. Det är sjukt mörkt här inne också. Är det någon som vet vilka hus som spanar? Är det bara i Halloween-hus eller är det typ i alla hus? Fattar du vad jag menar? Jag är inte säker alltså. Vad tycker du om appen när det är dimma och zombies? Alltså det är lite creepy.
Ja, man kommer ju tröttna på det snart, men jag tror inte Fortnite med sig så länge. Så att det är nog rätt lugnt alltså. Så jag tycker nice. Jag tycker kul att säga, Fortnite känns alltid fräscht. Det är sällan man tröttnar på Fortnite för att de inte har gjort någonting på länge. Ah, det där. Åh, vem satte det där skottet? Åh, skojare. Sånt där är inte lätt alltså att ta. Varför gjorde han så där? Vad är det där för taktik? Han hörde, han skjuter i världen. Han bara, jag bäst jag springer in den här alltså. Nej, kolla blå SMG. Ja, alltså jag tänker inte kommentera något. Det där var bara det som hände. Okej, det som hände. Jag har Edge 2 i min Lightning Shop och tack för att du har som hände på Fortnite. Robin Larsson, ingen fara. Tack så jättemycket. Jag uppskattar det. Alla ni som har kodat för att shoppen är grymma. Det hjälper verkligen till som satan. Alltså ni anar inte. Det uppskattar som satan. Här kanske kan finnas lite Halloween-grejer. Vi går in och checkar. Katt eller hund? I don't know alltså. Jag har aldrig haft en hund. Åh, skojar du? Ja, tack gode gud. Vi fick lila SMG. Eller lila SMG. Jag har aldrig haft hund. Jag har haft katt. Två stycken. Gillat båda sjukt mycket. De är riktigt mysiga. Så nice. Man ska sitta och gamer och kommer typ och hänger. Men de är katter är ju mer skygga alltså. Som sagt, jag har haft hund, men det känns ju som har man en hund så typ får man en polare för livet. Har man en katt så typ så här, katten gillar den, men så här, det är inte samma brödraskap som en hund liksom. Det är inte så här man vaknar upp på morgonen, man high five och bara ja, nu kör vi, utan man bara så här, vaknar upp och kär hund, okej, nice, här, varsågod. Typ sitter och hänger med när man käkar frukost, vilket är fett mysigt. Men no, jag vet inte, jag säger nog, jag är så här båda. Får man säga det där? Får man säga båda? Jag är så här båda, jag säger för alltså. Men jag är fett taggad på hund i framtiden. Jag vet att Regina är skittaggad på hund alltså. Men jag tror typ jag vill ha det senare. Fattar ni? Jag är ingen... Hur fick jag en sköld? Jag har ingen stress för den nu. Jag vill vara lite... Det där måste ju ha varit en bot eller? Jag känner att jag vill ha min frihet alltså. Det är det jag gillar nu. Så här, jag kan ju bara göra vad jag vill egentligen. Alltså, ifall jag typ säger att jag sitter och spelar in videos i 2 veckor. Och bara spelar in så här 100 videos eller någonting. Eller 80 videos. Alltså då kan jag vara borta i så här en månad, 2 månader. Men jag kan ju vara borta, men då kommer jag inte kunna släppa med uppdateringsvideos. Jag kommer inte kunna så här streama och sånt. Så att jag väljer att inte göra det. Och för att alltså, jag tycker det är skitkul. Alltså jag skulle bara, ifall jag skulle vara borta i två månader från tuben. Liksom. Jag skulle bara sakna. Jag skulle bara, ja, vad gör nu? Men det är din frihet. Och just att jag typ inte behöver så här vara hemma. Jag kan vara fett spontan. Ifall någon bara, tja du, kan du göra det här på måndag? Jag bara, ja, visst jag kommer. Ifall det är kul liksom. Men... Jag kan inte riktigt vara det med en hund. Jag bara, ah, du ska bara kolla med alla mina 17 vänner. Ifall någon av dem kan vara hundvakt liksom. Det är skitjobbigt. Bread sandwich. Alltså har han också en botter? Där har vi 2 icke-botter dock. Har han en... Ah, han har en scar. Nej, jag väljer nog min grej före. Men frågan är om jag väljer en... Sniper före. Ni fattar. Jag bara ser, har vi lugnt bredvid oss eller? Ja, det är shit, det är shit. Hello, you want to peek? Ladda den här så ni är redo. Den där sitter ju perfekt. Wow, vilket... Helt onödig rocket, för det var ingen kvar. Det var en nice rocket och den satt ju precis där det skulle. Okej, där vända ner, vänta. Men vem var det som sköt på honom? Han var som sköt. Och han hade en burst. Vart är han? Jaha. Vänta, jag kan inte gå, det är träd i vägen. Jag tar mig ut här.
Hello? Ah, någon annan som har joinat fighten. Ah. Okej, okay, jag gör så här. Jag vill låta de andra fightas ut, jag chillar. Jag kan göra så där. Men sen så chillar vi. Okej, okay. Gullig den här. Vad gulligt att de bara kom och han bara droppade den. Helt random. Ja, sen löste det. Nu är vi båda rockers, så det är ändå en fördel. Det är väl jobbigt ifall inte hade haft den, men kan du bara snälla, kan vi bara avsluta det? Kan vi bara avsluta? Alltså det här, han har ju ingen chans. Tack. Så, nice. Okej, okay, nu går vi vidare. Har vi allting bra? Yes. Okej, okay, nice. Bra svettats, mina vänner. Bra svettats. Svettkuppen fortsätter. Ni ville att jag skulle köra fotbollsskinnet, alltså. Det var ni som röstade på fotbollsskinnet. Åh, oh, jäklar, alltså. Jag skäms ju lite, alltså. Det känns inget. Det känns ju inte jättebra att springa, alltså vi är 11 kills med fotbollsskinnet, alltså. Det känns inte jättebra att springa runt och svettas med fotbollsskinnet och rocket launcher och liksom lila vapen och, alltså vi är 900 mats i allt. Åh. Jag skäms lite, får man lov att skämmas eller? jag är rätt som skäms. Jag skäms, alltså förlåt. Till de 11 personer vi har dödat. I'm so sorry. Fyll år på fredag, Nils, grattis i förskott, mannen. Jag hoppas du får en grym födelsedag, alltså. Snyggt där så. Nej, tack honom. Kul, bara på utkik efter sista. En mot en. Han kommer, jag tror helt ärligt talat att när han ser att vi springer runt oss. Vi borde ju bara typ ställa oss och cranka lite 90s. Men han ser att vi springer runt med fotbollsskinnet. Jag tror han kommer bli lite psykad, alltså. Det är någonting med fotbollsskinnet och Man får lite så här, man blir så här, åh nej. Alltså man blir bara nej, här är det någon som svettas, alltså. Här är det någon som typ har hela sin familj som sitter och kollar på när man spelar. Och alla hejar, här har vi henne framme, alltså. Alla hejar, alltså ni ser bakom mig, hela min familj sitter här. De bara, kom igen Morris, vi vet att du kan klara det, alltså vi vet, kom igen. Det där var ju det sämsta jag gjort i mitt liv. Det här var ju så dåligt gjort, alltså. Jäkla ont det gjorde. Jag bombade sönder oss båda, han är också ett HP dock. Så det får vi tänka på. Vart är han? Vi måste ladda den här, snälla. Ursäkta mig. Wow, det där gjorde jätteont, alltså. Alltså, vad är det som händer nu? Vad är det som händer nu? Wow! Som en parkerad på posten, alltså! Som en parkerad på posten! Mamma, pappa, jag vann! Såg ni? Jag vann! Hämta farmor! Kameran också! Hämta farmor! Så går det, alltså när man kör, hur många kills fick vi? Hade vi typ 12 kills eller? Jag märker, alltså på riktigt, alltså det är fotbollsskinnet som gör det. Hur många? 12 kills hamnar vi på, alltså. Jag vill tacka min farmor, min pappa, alla som satt här och filmade matchen när de såg när jag sprang ut med min fotbollsskin.
Det blev en nice big fight där på slutet. Jag vet inte, efter ett tag jag bara, han har typ ett HP kvar. Varför följer jag efter? Det var nice. Att när han faller ner mot, jag tror att han tog ett health kit eller något. När han faller ner alltså, då glider jag med shotten bara, pop! Riktigt snyggt alltså. Nej, två back-to-back wins alltså. Riktigt nice. Bra GG alltså. Och L22 Pro glider in med 20 spänn. Vilket avsnitt alltså, vilket avsnitt. Bra match.